What's wrong with the CD? Nu är det slut. Nej, ja, det var slut. Konstpaus bara. Vad är det här för någonting? Någon världscentral? Ja, card sharing för hushåll. Jaha. Har du en musmatta någonstans? Jag saknar ju det, men jag vet att det ska finnas någonstans. KNKAK! KNKAK? AMGMAL! Känns det att det finns någonting efter K i det här alfabetet? Hey ho. L finns. Fik ser ju bra ut i alla fall. KKK ser också bra ut. Alfabeten finns. Nej, det får vara bra.